Jag säger om Bayern München är att det har varit väldigt låg kvalitet på deras fasta, offensiva fasta situationer. Inte bara straffsparkarna då, utan precis. Utan hörnorna också. Ja, det har varit både dålig leverans, framförallt från Robben, men jag kan inte se att de har något speciellt intränat för att hitta vissa speciella ytor på sina hörnor, och även på frisparkarna från sidan så har det varit dålig leverans.